Nu är det Jennifer Valencia som blivit ny storbonde i programmet, och i veckans avsnitt ställer hon en extremt oväntad fråga till tidigare Paradise Hotel-profilen Cornelia Gyllborg. Valencia och Gyllborg har nämligen hittills varit i två helt olika grupperingar på gården, och stämningen har varit bråkig och stormig. Men nu gör Jennifer ett försök att få över Cornelia i sin pakt, och erbjuder plötsligt henne en plats i storbondestugan. Då sover du i sängen med mig såklart, säger Jennifer till Cornelia som blir paff. Hon tackar för frågan, men säger nej, och hänvisar till att hennes vän Ronja Lindholm förmodligen inte skulle uppskatta om hon hade valt att säga ja. Jag tror att hon skulle bli lite ledsen om jag flyttade ut dit, även om jag uppskattar att du frågade mig, säger Cornelia till Jennifer. Efteråt berättade hon hur hon resonerade, jag blev superchockad. Jag vet inte riktigt vad som har hänt. För ett par veckor sedan var vi väl ärkefiender och nu helt plötsligt ska jag flytta in i storbondestugan, säger Cornelia i programmet. När hon senare berättar för Ronja om det inträffade blir känslorna starka. Jennifers kuppförsök att försöka värva Cornelia till sin pakt gör Ronja upprörd. Jag vill att Jennifer åkte helst igår, hon har ingenting här att göra. Hon sabbar stämningen, hon uppfattar inte det själv. Alla hade haft mycket roligare om hon inte var här. Hon är fett taskig och bidrar med taskig energi, säger Ronja i programmet.